Varsågod. Tack, herr talman. Anna Kinberg Batra konstaterar i sitt andra anförande här att nu har halva mandatperioden gått. Och det är ju alldeles riktigt. Hon säger också att det börjar bli tydligt hur de olika regeringsalternativen ser ut. Jaså, vilka är de? Lyssnade på lördagsintervjun för inte så länge sedan där Anna Kinberg Batra sa så här, och nu citerar jag: min utgångspunkt är att Moderaterna kommer att rösta nej till Stefan Löfven som statsminister efter valet. Min utgångspunkt är ett typiskt politikersvar, skulle jag vilja säga. Alltså, för mig låter det här som att Anna Kinberg Batra kan tänka sig att fälla Stefan Löfven som statsminister efter valet. Men samtidigt, hon utesluter inte att ge Stefan Löfven 4 år till. För att citera Anna Kinberg Batra själv: säg det då rakt ut, annars står du bara här och hycklar. Ja eller nej, kommer Moderaterna att fälla Stefan Löfven som statsminister efter valet? Tack. Anna Kinberg Batra, varsågod. Tack, herr talman. Det är mycket riktigt mitt i mandatperioden. Det betyder ju också att det är 2 år kvar till valet. Och då har väljarna möjlighet att ta ställning till: ska man låta Stefan Löfven vara statsminister, vad som än händer, vad som än händer med ekonomin, hur än hans regeringsunderlag ser ut? Eller behöver Sverige en bättre regering som jag vill leda, som bygger på alliansens 4 olika partiers gemensamma reformer med gemensamma värderingar som bygger Sverige starkare? Den debatten är jag glad att vi börjar föra här och nu. Och skälet till att Jimmy Åkesson inte platsar i ett sånt regeringsunderlag, det har vi ju hört här i denna kammare så många gånger förut. Vi har ju hört här genom budgetdebatterna till exempel hur Sverigedemokraterna ligger längst till vänster emellanåt om bidrag till de som inte jobbar. Hur deras ekonomiska politik inte hänger ihop. Hur de tar avstånd från NATO i en osäker omvärld. Och nu senast här i denna kammare när Europasamarbetet ställs på sin absoluta spets, tar Jimmy Åkesson avstånd från det. Ja, det är ju några skäl till att Sverigedemokraterna bör hållas utanför regeringen. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Ja, talman, nu handlar det inte om huruvida jag ska sitta i regeringen eller inte, utan om huruvida Moderaterna har för avsikt att fälla en socialdemokratisk statsminister efter valet. Det tror jag att de moderata väljarna inte minst vill ha ett svar på. Och det är inte så svårt, tror jag, att svara ja eller nej på den frågan. Men på Anna Kinberg Batra här så låter det som att de... Ja, det kan ju möjligen vara så att man tycker då att Stefan Löfven ändå har gjort ett bra jobb under 4 år och låter honom sitta kvar. Mycket märkligt svar, måste jag säga. Men också samtidigt ganska, på ett sätt, lite klargörande. Anna Kinberg Batra är väldigt tydlig med att hon vill regera tillsammans med övriga allianspartier. Samtidigt, om man lyssnar på hur de olika allianspartierna har låtit i debatten det senaste året, inte minst när det gäller till exempel invandringspolitiken, så är det väldigt stora skillnader. Anna Kinberg Batra har tagit stora steg i rätt riktning. Samtidigt så tror hon att hon ska kunna få igenom sina förslag tillsammans med övriga allianspartier. Hur tänker sig Anna Kinberg Batra få igenom sin invandringspolitik i regeringsställning med Centerpartiet? Tack. Tack. Anna Kinberg Batra, varsågod. Tack, herr talman. Det genomförs viktiga åtgärder nu för att få ordning och reda i det svenska flyktingmottagandet efter överenskommelser med alla 4 allianspartier och regeringspartier. Det är viktigt.